Det här uppe i sovrummet. Sen hoppar vi ner till hallen. Sen går vi in i köket och sen till vardagsrummet. Vi kommer göra en väldigt massa scener idag och vi har fått kasta om rätt mycket i schemat i och med att det inte är det vädret som vi hade tänkt oss. Men det är också sådär att där känner jag mig så trygg med mina medarbetare, för de är såhär, vi har tittat, vi föreslår såhär, och så bara, ja just det, och det här kan vi göra inomhus, det funkar inomhus också. Du vet, så att man får ju vara rätt lätt huvad när det är, för att vissa saker händer som man inte kan bestämma över liksom. Har vi smör eller nej? Tack för det. Är det några scener du liksom ser extra mycket fram emot att få ta hand om? Ja, men det är det faktiskt. Jag tycker slutscenen i det här manuset, jag får gåshud när jag tänker på den. Jag kan börja fixa. Den, jag tycker den är så speciell. Så den ser jag jättemycket fram emot. Men jag ska inte spoila vad den är för något. Är Alexandra beredd? Och varsågod och börja! Vi kommer öppna filmen med ganska högt och rappt tempo i form av montage. Och det här blir liksom nedvarvningen av det montaget. Vi sen lägger titeln. Och sen klipp till filmen startar. För vi kommer att göra flera olika scener. Men det är bara 55 hela vägen. Jag vill att varenda scen ska kännas sann. Både i spel och men också i material och du vet sådär. Så att som senast igår när vi skulle filma en födelsedagsscen i sängen. Jag bara nej. Lakanen är mycket skrynkligare än vanlig säng. Ta alla på plats då. Vi är ganska nära att filma. Vi räknar till två istället som vi gjorde på. Så finns det ju en massa rolig rekvisita. Vi är placerat foton från som ska föreställa ditt och Chantys äktenskap. Ja. Hur har ni tagit de här bilderna? Nej men gud, det är roligt. Jag skrattar när jag ser dem. Ett är ett autentiskt bröllopsfoto som är mitt bröllop. Då har de stoppat in Chantys huvud på där min man står. Sen är det autentiskt foto från mitt första barn. Jag ligger, han är nyfödd. Och sen är det bilder ur Chantys liv där de har ploppat in mig eller våra barn och hundar. Och, ja, de har hållit på med det där. Och sen har vi varit inne och fotat lite och lagt till. Något är ett autentiskt foto som ja, men från någon annans liv liksom, där de har ploppat in oss. Innan man börjar filma på ett ställe har du varit där typ 4 gånger med mer och mer folk ju mer rätt stället känns. Och till slut så låser man det och bara, det här, vi väljer det här huset eller den här backen eller vad det är för någonting. Jättebra, spik, kommer folk hela tiden. Alltså bara nu, hur länge har ni varit här? 2 minuter liksom, jag har sagt hej. Jag har fått svara på så här, 10 olika beslut. Okej, vilken jacka, den här eller den här? Ska vi filma utomhus eller inomhus? Så här, ska katten vara i bild? Alltså du vet, det är så att jag tycker att det är jättemycket att man ska vara som en trygg och lugn kapten. Som står vid rodret, även fast det är full storm. Och alla bara, det är storm! Och jag bara, det är lugnt. Vi ska hitta. Nu går vi in i köket och